Lördagen före första advent, år 1981, uppenbarade sig Jungfru Maria för en 16-årig skolflicka i Rwanda i byn Kibeho. Jag sitter här med vår fru av Kibeho, en staty som vi har fått från Afrika tack vare Pater Damian i Gävle. Jungfru Maria sa: "Jag önskar att ni under advent ska tänka på Jesu återkomst till världen. Rena era hjärtan genom bön. Han kommer snart." Denna Maria-uppenbarelse har redan godkänts av katolska kyrkan. Och advent har också denna eskatologiska dimension. Det handlar inte bara om att Jesus föddes i en krubba för 2000 år sedan. Han måste födas i mitt hjärta, och det gör han lättast genom bön. Maria uppmanar oss att förbereda oss för den stora gästen som kommer, så att han inte överraskar oss som en tjuv om natten. Hon påminner oss om hur stark rosenkransbönen är och önskar att vi ska be den minst en gång per dag. Det viktiga är att rena sitt hjärta genom bön och gärna bikt, så att glädjen blir fullkomlig när Herren Jesus Kristus kommer, på vilket sätt han än väljer att komma. Om det blir som nyfödd fridsfurste eller den gode rättvise domaren. Själv verkar Jesus föredra bilden av brudgummen som kommer till sin fest mitt i natten och önskar finna oss vakna med brinnande hjärtan.